tjena Jovis squad. Nej, bara skoja. Eller jo, tjena då. Ja. Stay to heaven. Det är nice. Det är en kille där. Okej, det är en divo. Jo, jag hinner. Det är en divo här. Gabriel, det är en divo här. Hörrni. Ja. Jag ska packa nu inte, okej? Okay? Mm. Gabriel, jag behöver lite loot också. Men jag behöver en shotgun. De är vid det gamla kroppet där, ja. Okej, okay, jag har nya pumpen. Eller, ja, heavy pump. Hugg match nu, för det behöver vi. Oj, jetpack, bästa. Jag har ballonger som du kan glida ner med. Här tar de. I bandage, ifall vi ska överleva. Om jag ska ta de här, så jag också kan göra det. För då vinner vi så här Zero Kill Challenge. Ska vi dra och hugga Mats? Mats menar jag. Kom, vi tar upp den. Nej. Jag går in igen. Okej, gå bara rakt ner så vi tar... Okej. Vi behöver springa långt. Det finns vampar här. Behöver du hjälp? Åh, nice. Hugg bara med nu, okej? Okay? Det kommer mer folk. Nej, han är... Akta bakom dig. Kom igen, det är en till. Jag träffar han lite. Han finchar mig. Okej, ta han bara. Bakom dig! Gabriel, jag älskar dig! Fuck stormen, vi kommer dö. Tjenare. Tjena. De ser ballonger för de är snabba. Gabriel, ta ballongerna. Gör så här. Va? Jag var 140 och sen 12.
Oh my god, jag kan ta medkit i luften. Men jag blir lutat då! Oh my god. Men Gabriel, du får inte luta! Gabriel, jag droppar. Ja, men det är ju alla i! Du måste ju hjälpa Jonte! Hej då, stream! Kolla, kolla, ballongen är snabbare. Vad det är för som lute va? Okej, vi hugger träd i Dusty, okej? Okay? Men jag behöver då. Ja, men ge han lite då, jävla kossa. Jag är inte lika kossig som dig. Du är kossa. Hinner du? Hinner du, hinner du? Håll käften, håll käften, håll käften, ja. Jag är en fight, jag är en fight. Håll käften då! Kurda, du vet att du fortfarande har streamen och folk kan höra på vad du säger. Jag har tagit bort den. Men sh- sh- Okej, Gabriel, vi börjar bygga nu, eller? Vänta, oj. Åh, vi båda behöver HP. What is? Oh my god, vilken lite HP jag har! Gabriel, vi måste gå upp på den snabbt. Men då har du mycket... Oh, har du jättemycket mat? Jag kan bygga sen. Okej, vi stannar här. Okej, stanna här. Disco! Disco! Gabriel, Gabriel, droppa din jetpack! Finns det en jetpack? Alltså varför... Åh, fan jag hatar det. Gabriel, här är mitt trä sen. Ja, men du ska ju bygga, eller? Men inte nu! Ska ni göra stairway? Inte nu, Gabriel. Nej. Nej. 1-0, kom. Oh my god. Bigba, de kommer. Inte. What the fuck, jävla idiots. Okej, okay, Gabriel, stanna. Okej, okay, vi kör så här högt, okej? Okay? Nej. Hur många shotgunskott har du? Jag får 15. Tack.
Och han kan ju inte ens komma upp. Ey, vad nice! Vi chillar! Nej, men gud, han är back, cause he's brown. Nej, what are you doing? Nu ska jag... Vad fan! Jag kan fan aldrig koncentrera! Oh my god! Jag ska fan också alltså skrika så här. Nu ska jag köra ett till grej. Okej, skjut inte. Låt dem fightas. Vad fan! Jag skulle få den där! Vad fan! Bygg inte. Okej, jag skjuter. Man hör Gabbe skrika fan ihjäl! Håll käften Gabbe, okej? Här Gabbe, vi stannar här. Vi chillar här. Gabriel, det är all min mask kvar. Du kan bara kolla. Gillar någon av er bara min? Det här vann vi. Okej, Gabriel, splitta ditt trä. Eller sten menar jag. Ja, jag tar det. Alltså ifall så här vi åker ner så kan vi båda bygga, okej? Okay? Finns det ens jetpack? Ja, vi har ju jetpack. Gabriel, jag har en sån här också. Vart gick Joel? Han skulle äta och så packar han ihop PS4 och sen kommer han till mig. What can I build? Nej, varför använder du den? Okej, okay, ha den där. Jag är snabbare än stormen när jag gör så här. Nej, inte nu. Ingen av oss har bandage. Jag ska bara ringa Joel, jag kommer snart. Jag vill inte hjälpa ett HP! Hörni, Gabriel, då kanske också kör Star Ray. Nej men chilla. Nej, han blir knockad! Ska vi gå ner, han blir knockad! Vi borde stanna. Jag tar han. Ja då. Vi var en fucking stairway. Oh my god, jag spelade in den. Oh.